Hej Lukas Falk, du är bärgare, du kör bärgningsbil åt PR Falk, bärgning i Markaryd. Stämmer det. Just nu är vi på E4 norrgående riktning i närheten av Strömsens bruk. Här har hänt en trafikolycka där en tung lastbil har kört på en TMA-bil. Kan du berätta vad en TMA-bil är för någonting först? En TMA-bil är ju då ett skyddsfordon som skyddar ja, till exempel oss som står i vägkanten och arbetar. Och det skyddar ju även som de har haft här och stoppat vägen när det går lite långsammare för fordonen. Okej, vi ser ju spåren efter bilarna här på olyckan. Vad jag kan döma ut av spåren så har ju då den här TMA-bilen varit ute på vägrenen. Yes, det stämmer. Han har ju kört bakom de här traktorerna som har kört och sopat vägrenen. Så att de har ju varit helt och hållet ute i vägrenen. Mm. Enligt ögonvittnen här som jag pratade med tidigare, så den här lastbilschauffören som körde på TMA-bilen säger att det var en annan bil i omkörning utanför honom. Är det så små marginaler här, eller vad ska man, kan man säga om det? Här är det ju inte ganska så små marginaler. Han har haft god sikt här, men har helt enkelt missat det. Ja. Och sen har han tagit in i TMA-bilen som har stått och ute i vägen. Och då är ni här nu med, hur mycket bilar har ni igång här? Vi har ju 3 stycken bärgningsbilar. Vi har 2 till det kanske som står längst ner som har kört in i TMA-bilen. Och sen har vi ett ekipage som ska bärga bort den här andra TMA-bilen som står också i riket. Hur länge tror du E4 kommer vara avstängd? Ja, men det kan väl ta 4-5 timmar i alla fall. Skulle jag väl säga att det skulle ta. Hur känner du själv? Alltså, nu är ju E4 avstängd här denna gången. Ja. Men hur känner du själv när du jobbar med E4? För vad jag förstår så kan ni inte alltid stänga av här. Nej, vi kan absolut inte stänga av E4. Utan vi får arbeta i den här miljön tyvärr. Ja. Vi har ju svårt att få ut en TMA-bil överhuvudtaget. Hur funkar det? Kör du med ögon i nacken? Eller har du folk som hjälper dig att spana åt dig? Nej, vi får verkligen köra med ögon i nacken. Ja. Hur ofta händer den här typen av olyckor på en sån här väg? Ja, men det händer ju minst bara 3-4 gånger om året i alla fall att det är såna här påkörningar. Med den här omfattningen, ja, där det är 2 tunga fordon, ja, inblandade. Precis. Mm. Så att, ja, det är en hemsk miljö och det kunde lika väl varit en färgare som stod här. Vi kunde lika väl varit och haft något bromsproblem och legat under en lastbil och sen så att det dundrar in där. Det är inte lätt att vara med överallt och titta, men ja, man ser ju hur farlig arbetsmiljön är när man står och tittar på detta. Har du något förslag på vad man kan göra för att förbättra situationen för er? Dels så är det ju i alla fall att det skulle vara krav på att vi även ska ha med oss TMA-bil. Det finns ju ingen lagkrav att vi ska ha med oss en TMA-bil ut. Nej. Och problemet med, jag skulle visst kunna ha med mig en TMA-bil ut, men problemet är att de finns inte i Markaryd eller närheten. Ljungby närmast, och då har han ju en timme innan han är ute på i Markaryd, ska vi säga. Och ja, vem vet då, kanske någon redan blir påkörd under den tiden, så att säga. Och du jobbar hela tiden med tiden i nacken, så att du måste få upprensat på E4. Absolut. Det är det verkligen. Ja, tack så mycket. Tack så.